Hej och välkomna till hälsosamtal. Idag har jag med mig en väldigt speciell herre, John Blade, som kan det här med terrängteorin och som inte alls går på det här med virusspåret, utan han ska ge oss en grundläggande insyn i de som inte tror på det här med virus och att det svävar mikrober i luften som motar oss och att man blir sjuk och så här. Hur kan man tänka på ett annorlunda sätt? Och John Blade, du har ordet. Ja, när det gäller terrängteorin så tycker jag att man kan tänka sig så här, att bara för att snabbt ta ett exempel så folk greppar det direkt. Om alla tänker sig en sjö med massa fisk och så vidare. Om du slänger i massa gifter i den sjön, vad händer med fisken? Jo, fisken kommer ju bli sjuk och den kommer att dö. Men är det alltså, när det sker, om det är någon som dumpar några gifter i en sjö, börjar vi ta och leta efter exempelvis ett virus eller en bakterie och försöker förklara som att ja, men det är därför som fisken dör eller blir sjuk? Eller försöker vi titta åt hållet där, nej, men det kanske är någon som dumpar gifter i sjön? Och jag menar, om det är någon som dumpar gifter i sjön så är det ju självklart gifterna som orsakar att fisken dör. Det är inte att det är någon bakterie och så vidare. Problemet är att historiskt sett så har det, alltså om vi går tillbaka 150 år exempelvis med Louis Pasteur och Antoine Bechamp, två fransmän som stod emot varandra och kämpade lite grann vems teori som skulle hålla, så att säga. Och Louis Pasteur var ju den som olyckligtvis vann, och det är därifrån vi har fått det med pasteurisera mjölk och så vidare. Det kommer ju från hans namn, Louis Pasteur. Men det har bildats som en felaktig, vad ska man säga, lins som folk ser igenom. Folk ser igenom en lins av att det är bakterier som orsakar allting, eller att det är virus som orsakar allting. Men jag tror att vi alla kan förstå också på ett väldigt lättsamt sätt att gifter även kan orsaka saken. Och som nu nyligen, bara för ett år sedan, eller jag tror det var ett år sedan eller två år sedan, så Monsanto åkte dit på jätteåtal, alltså på flera miljarder. Två miljarder fick de betala till ett gammalt par som fick, vad heter den här cancern? Ja, det var ju någon form av cancer som de hade fått. Ja, precis. Mm. Så det var ju orsakat av glyfosat. Mm. Ja. En del som är med i deras bekämpningsmedel Roundup då, det är glyfosaten. Och glyfosaten är ju ett gift. Det finns ju väldigt många gifter i världen. Alltså det, jag vet inte hur många tusentals olika kemikalier, alltså gifter, som det finns i vår omkrets. Så det är ju inte svårt att tänka sig att det är gifterna som orsakar problem i vår kropp. Men det är ju inte bara gifter som orsakar problemen, utan vi har ju även det här med kosten. Och bara som ett bra exempel kan jag dra upp två historiska exempel. Jag kan dra upp ett när det gäller skörbjugg. Alla vet att har du brist på vitamin C så kan du ge skörbjugg. Ja, det är ett historiskt exempel, men som började med att de ansåg att det var något annat, en bakterie eller något liknande i miljön som orsakade att folk dog. Och det såg precis ut som att det var en, vad ska man säga, en influensa. Att det spred runt människor och så vidare. Men det var inte det, utan det var näringsbrist
som gjorde att folk blev. Så när de väl upptäckte att men det var näringsbrist, ja, då kunde de fixa. De kunde de fixa alla dessa ohälsosamma människor och låta dem gå tillbaka till hälsosamma liv. Samma exempel finns med en annan sjukdom som heter pellagra. Och det orsakade vitamin B-brist. Ja. Ja, och det orsakade... Det finns ju mängder med sådana olika exempel med just vitaminer som har... Tänk bara D-vitamin, rakitis. Ja. Alltså, egentligen alla vitaminer, när man upptäckte vitaminerna så kunde man liksom tillintetgöra folksjukdomar. Ja. Precis. Och det finns ju andra förklaringar till sjukdomar som TB exempelvis. TB är ju orsakad av näringsbrist. Det är inte orsakad av någon bakterie som vi kallar TB. Alltså bakterien är ju där i både folk som är friska och som är sjuka. Och när så är fallet så kan det ju inte vara det som är orsaken. Eftersom om vi går efter Kochs postulat, de fyra olika reglerna. Så den första regeln säger ju att du ska endast hitta den bakterien i den som är sjuk, inte hos den som är frisk. Så om du hittar samma bakterie i den som är frisk och den som är sjuk, så kan det inte vara den som är orsaken till varför folk blir sjuka. Det är ju bara ren logik. Så, men det är så att Big Pharma som det är uppbyggt idag är ju uppbyggt på en modell. Det ska ju vara virus och bakterier, that's it. Vad än det är som gör folk sjuka, så är det virus och bakterier som får skulden. Det finns inga incitament till att titta utanför, till att se om det finns någonting i miljön som orsakar att folk blir sjuka. Så när vi nu pratar om terrängteorin, så skulle jag vilja säga till folk så här att terrängteorin är ju någonting som folk upplever inom sina liv. Alltså de ser anhöriga gå igenom terrängteorin, eller terrängmodellen skulle jag vara med och säga. För så fort du ser någon som har hjärtsjukdom eller diabetes eller någon som har ledvärk eller någonting, det är direkt kopplat till terrängen, till miljön inne i kroppen. Och miljön inne i kroppen är ju orsakad av två saker, två primära orsaker, och det är kosten och det är gifterna. Så alla de här åkommorna, eller alla, jag skulle säga i stort sett alla, det finns vissa undantag, i stort sett alla vi ser i samhället är orsakade av en dålig miljö i kroppen. Och har du rätt kunskap när det gäller kosten, vad du ska äta, och du ser över ditt liv, alltså hur du lever, röker du exempelvis, dricker du alkohol, stressar du mycket, alltså din livsstil, om du ser över din livsstil och du ser över din kost, så de flesta av de här åkommorna vi ser i samhället, de åker iväg. Kan jag bara få säga en grej? När du snackar om TBE, ja. Visste du det att 2016 såldes 600 doser TBE-vaccin och 2018 såldes 1,2 miljoner TBE-vaccin? Det är alltså en ökning med 100%. 2016 insjuknade 238 personer i TBE, och 2018 då, när man hade sålt dubbelt så mycket, så insjuknade 385 personer i TBE. Det är en ökning med 61,7%. Borde inte då, om vi har vaccinerat 600 000 personer mer, borde man inte se en minskning då i TB, utan en 61-procentig ökning, tycker jag. Ja, absolut. Jag menar, om man nu ska gå efter den här teorin om att vaccin ska på något sätt
påverka hälsan i ett positivt sätt, så självklart borde det vara så, men det är ju inte så. Alltså i alla studier på vaccin, alltså oavsett så kallade infektionssjukdomar, så ser man ju att de som är mer vaccinerade är mer sjuka. Alltså ju mer vaccin de tar, ju mer sjuka blir de. Och det är samma med HPV-vaccin. Liksom. Ju mer de håller på att vaccinera våra 11-12-åriga flickor, desto högre blir, alltså det ökar hela tiden, TB. Ja. Eller vad heter det, HPV menar jag. Ja. Och det är ju fantastiskt att man har kunnat göra reklam för saker och ting som ska rädda mänskligheten, som försämrar hälsan för hela världen. Jo. Hela vaccin, vad ska man säga, idén på vaccin är ju grundad i en missförståelse över hur kroppen fungerar. Alltså, det finns ju ingenting i vaccin som är ens nära verkligheten, om man säger så. Jag menar, om du tänker på vad ett vaccin innehåller. Det innehåller inget virus för det första, utan det här med virus, det är alltså cellfragment från död och döende vävnad och celler. Det är de partiklarna som de felaktigt kallar virus. Så om man tar det, antingen hela de partiklarna eller delvis av de partiklarna, och blandar det i en cellkultur med olika giftiga ämnen som antibiotika och antisvamp och så vidare. Och så sätter du det i en spruta och injicerar det i en kropp. Jag menar, hur kan vi tro att gifter skapar hälsa? Mm. För jag menar, om vi går tillbaka till exemplet som med sjön, där du dumpar gifter i en sjö och fisken blir dålig. Ja, men det är ju samma sak. Du dumpar gifter i en spruta in i en kropp. Så hur kan det skapa hälsa? Hur kan det skapa någonting som vi kallar immunitet? Finns ingen immunitet. Finns ingen immunsystem överhuvudtaget. Finns ingenting. Men hur förklarar du det här med antikroppar då? Om vi säger nu att det inte finns några virus. Vad är antikroppar? Antikroppar, alltså det är ju proteiner som skapas i kroppen. Och det här är ju ganska intressant, för 2019 så hade ju WHO de hade någonting som hette Global Vaccine Safety Summit 3 december 2019. Och under den summiten så pratar de lite grann om adjuvanterna. Alltså det vill säga där med kvicksilver, aluminium och det som vaccin innehåller. Och det gav dem ju ett erkännande. De sa att de här ämnena är inte där av misstag. De är där för ett syfte. Och syftet är att för att de ska kunna få ett immunförsvar, som de kallar immunförsvar, alltså immunsvar, produktionerna av dessa så kallade antikroppar, alltså dessa proteiner. Mm. Så har de inte dessa gifter i vaccinen, så produceras det inga så kallade antikroppar. Så vad är dessa antikroppar? Jo, det är kroppens svar på förgiftning. Det är vad de är. Det har ingenting med immunitet att göra överhuvudtaget. Nej. När du blir injicerad, så kort därefter så mäter de antikroppen och så säger ja, nu ser vi jättemycket antikroppar. Jo, för att du har nyss blivit förgiftad. Därför har du dem. Men känner du till det att 1913 fick Charles Robert Richard Nobelpriset i medicin för hans arbete med anafylaxi? Han såg att vi utvecklade allergier om vi injicerade proteiner i blodomloppet. Ändå kan vi idag höra från verklighetsfrånvända människor att vacciner inte skulle orsaka allergier. Och det tycker jag är spännande. Och ja, ganska skamligt. Att vi injicerar proteiner i blodomloppet, det är ju inget som vårt nuvarande medicinska system ens hymlar med. Det är ju ren fakta. Ja, absolut.
Jag är medveten om det där. Jag har läst den där artikeln från 1913. Och det, alltså, de har ju vetat det här i 100 år. Alltså, de har vetat det här i 100 år. Och exempelvis nötallergi, det är ju ett direkt, den har ju en direkt länk till vaccin. Till adjuvansen. Ja. För i vissa vaccin så kan det finnas spår av nöt, av nötolja i dessa. Exakt. Och då har du det där med anafylaxis, att först så introducerar du dessa proteiner i kroppen och så ger kroppen ett svar mot det. Så nästa gång det blir utsatt för det så kan du ha en anafylaxis, alltså en väldigt aggressiv reaktion mot det, och du kan dö bara på några sekunder eller någon minut. Så. Mm. Det är ganska så logiskt egentligen, att sprutar man in en spruta med jordnötsolja i ett litet spädbarn för att det ska reagera, så kommer ju barnet i framtiden vilja att stå emot de här partiklarna som kommer in i systemet, och då får du de här sjuka allergierna. Alltså, vissa barn är så allergiska mot jordnötter så att de inte ens kan vara i ett rum där det har varit jordnötter. Ja. För att du har sprutat in det i kroppen när de har varit små. Ja. Och bara för att ge ett, bara för att illustrera hur farligt vaccin är. Så om du skulle ta vilket vaccin som helst och injicera direkt i blodådern, så skulle du dö på fläcken. Du skulle dö på fläcken. Det är därför de injicerar i en muskel. Så det är sakta. Så kroppen kan sakta ta hand om det. Men skulle du ta det direkt i blodet så skulle du dö på fläcken. Är det så? Det är så. Intramuskulär kan man ju hört. För jag har ju hamnat i såna här disputer med folk som säger att nej, men man får det inte direkt i blodet, när jag sagt att de sprutar in det direkt i blodet. Men det gör de ju faktiskt inte, utan de sprutar in i muskeln. Precis. Så. Men då har du ju sin förklaring. Ja. Så att ja, nej, alltså det, jag menar, om man förstår att det inte finns virus, att det är byggt på både bedrägeri och missuppfattningar och en mix av lite allt möjligt egentligen. Så det finns ju som ingen anledning till vaccin överhuvudtaget. Och jag vill inte ens kalla det vaccin heller, utan jag vill bara kalla det injektioner. Alltså. För att vaccin ger som intrycket på att det kan skapa, kanske möjligtvis, om du har tur på något sätt, magiskt sätt, att det kan skapa skydd. Men det kan aldrig det, för det finns ingenting att skydda dig emot. Det finns ingenting där ute som kommer att attackera dig. Så hur ska du kunna ge immunitet mot någonting som inte finns där ute? Så. Nej. Så jag som börjar mer och mer använda ordet injektion själv för att ta bort det där vaccinet ur hjärnan och försöka ta bort den här idén på att det finns någonting som är immunitet. Det finns inget som herd immunity, det existerar inte heller. Så. Jo, det alltså existerar i verkligheten, fast inte inom vaccinteorin, utan i riktiga sjukdomssystemet så fungerar det, har man ju sett, men inte inom vaccinindustrin. Där är det bara en teori. Ja, fast om du tänker att det inte finns virus och det finns inga skadliga bakterier där ute, så vad finns det att vara immun emot? Jo, men om vi tänker som förr i tiden då, man skickade sina barn, om grannen hade mässling, ja, så skickar man sitt barn för att man ville uppgradera liksom kroppens immunsystem, det vi kallar immunsystemen. Jag ser det ju som att skickar man sitt barn och fick mässling, så uppgraderade man kroppens system överhuvudtaget. Ja. Och har tillräckligt många fått den här uppgraderingen, då har man ju uppnått en viss flockimmunitet. Håller du inte med det?
Nej, för att själva idén på immunitet är att du är skyddad mot något. Så att du kan bli utsatt för något, men du får det inte. Om du tänker som laglig immunitet exempelvis, som diplomater och olika, de får ju immunitet. Så de kan ju exempelvis köra för fort, då, men det händer ingenting. Och de kan begå vissa brott, men det händer ingenting, för de har immunitet. Så de är skyddade. Om du tar samma princip och lägger det på hälsan, så är du aldrig skyddad. Däremot kan du tolerera saker i olika mängder. Exempelvis, det finns olika människor i olika kulturer som utsätter sig själva för olika typer av ormgift och spindelgift och så vidare, för att bygga upp en tolerans mot det. Så att ifall de skulle bli biten av den, av en spindel eller en orm, så dör de inte. Men det är ju så jag menar egentligen. Ja, men det är ju inte immunitet, det är en tolerans. Ja, men kalla det tolerans då. Men alltså, jag tror ju att immunsystemet uppgraderas. För jag, alltså, det här är mitt område inom, vad ska man säga, om man genomgår det vi kallar barnsjukdomar, vad det nu är. Jag ser det som att det är uppgradering av immun... Nej, det är väl uppgradering av vårt system helt och hållet. Alltså, genomgår man mässling, så har man ett stort skydd mot cancer, hjärtsjukdom, allergier i framtiden, som man inte har om man inte genomgår det vi kallar mässling. Hur förklarar du det? Jag skulle inte säga att det är ett skydd. Jag skulle säga att det minskar risken. Och anledningen till att det kan minska risken är att om vi ser som mässling exempelvis, det är ett uttryck av symptom på huden. Men om vi ser på när du gör en, låt säga att du går igenom en detox. Du går till en detox-specialist och du ska göra en utrensning av gifter. Okej, var hamnar de gifterna? Ja, de kommer ut genom urinen, de kommer ut genom mag- och tarmkanalen. De kommer ut genom när du andas och de kommer ut genom huden. Och det finns ju som infraröda bastun exempelvis. Som folk som har tagit vaccin och är vaccinskadade. Många av dem rekommenderas att gå till en infraröd bastu. Och så, där de sätter sig och så kör de olika omgångar. Och när de sitter i den infraröda bastun så måste de sitta med en fräsch handduk och torka av på utsidan av kroppen väldigt varsamt. För att det är fullt med metaller som kommer ut. För att bli fri dem. Varför nämner jag det? Jo, det är för att mässling är ju ett uttryck av symptom genom huden. Kroppen försöker stöta ut någonting från, alltså stöta ut gifter från kroppen. Den utrensningssymptom, det är vad mässling är. Samma med vattkoppor och så vidare. Det är en utrensning, herpes detsamma. Det är utrensning av gifter. Så om du tänker då i tolerans, att om du drar ner mängden gifter, om du drar ner den så att det blir lägre, ja. Då har du ju lägre risk för andra sjukdomar som är orsakade av gifter. För du får tänka att ju högre nivån av gifter du har, ju högre risk är att du får olika symptom. Som hjärtsjukdomar, diabetes och så vidare. Det är ju symptom av förgiftning i olika former. Så det är lite, men vad kallar du barnsjukdomarna då? För jag ser det ju som en naturlig utveckling av människan. Vad kallar du barnsjukdomarna? Säg till exempel då, jag har ju tittat igenom många studier på påssjuka. Där ser man ju att de som genomgår påssjuka, kvinnor, har väldigt låg grad av äggstockscancer. Ja. Vad beror de här grejerna på? Ärligt talat så är det väldigt svårt för mig att säga vad exakt det beror på. Jag kan lägga olika teorier vad jag själv spekulerar runt om. Men jag har ingenting så här konkret som står på ett papper och här har du en studie som säger att jag har rätt, så att säga. Utan jag kan bara spekulera runt de här sakerna. Men vad jag kan säga är att som cancer exempelvis, det är ju en metabolsjukdom som är egentligen helt... som människan inte behöver uppleva överhuvudtaget.
Alltså det är ett resultat av att vi äter fel kost och lever i en dålig miljö. Det är vad cancer är. Så om du tar bort en dålig kost och en dålig miljö så behöver du aldrig uppleva cancer. Men det har ju ingenting med barnsjukdomen så att säga. I den bemärkelsen om att barnsjukdomen ger dig skydd eller immunitet mot någon. Den ger inte det. Vad den kan möjligtvis ge, möjligtvis, är att den reducerar mängden gifter på grund av att du går igenom en utrensning så att du sänker nivån på gifter i kroppen. Och det är utifrån perspektivet av att dessa sjukdomar, de vi kallar sjukdomar, symptomen alltså som vattkoppar, mässling och så vidare. Alltså det är från perspektivet att det är utrensningssymptom av och varför är det så distinkt i de olika åldrarna? Ja, det kan man ju spekulera. Alltså som du säger, det kan ju vara en del av vår utveckling och det är ju inte långsökt det heller. För om vi tittar på naturen så ser vi exempelvis en larv som blir till en fjäril. Det är ett utvecklingsstadie. Exakt. Och vi ser exempelvis en orm som ömsar skinn. Så att vi ser ju i naturen att det sker olika utvecklingsstadier av en varelse. Och det är inte långsökt att tänka att ja, det kanske är någonting som sker för oss också. Men som vi har förbisett, som vi har istället skyllt på att nej, men det är någonting där ute som orsakar det. Istället för att titta att ja, men det är kanske är en del av vår naturliga utveckling. Nu säger jag inte nödvändigtvis att det är så. Och jag säger att det kan vara så. Jag har som sagt, jag har inget papper. Jag kan bara lägga fram och visa att ja, men här är en studie som har bevisat att det är så. Så att det är viktigt. Nej, men det här är ju inga grejer som skolmedicinen tar i överhuvudtaget. Att vi skulle kunna utveckla. Jag fick ju några fina studier häromdagen på alltså bara genom att genomgå mässling så blir man av med äggallergi. Ja. Och då undrar man ju, varför tar inte forskarna tag i de här grejerna? Varför ska vi gå och ta våran spruta som visserligen är förbjuden i Japan där man har bäst hälsa i hela världen? Där vägrar man ge barnen de här mässlingssprutorna för att de anser att ifall vi genomgår det vi kallar barnsjukdomar och vad det nu är, en uppgradering av våran kropp, så står vi emot cancer, allergier och hjärtsjukdomar. Och det är egentligen de här grejerna som ligger högst upp i våran döds, vad ska man kalla det, våra vanligaste dödsorsaker. Mm. Och det tycker jag är väldigt mest intressant. Ja, det är ju för att det finns ingen vinst det har friska människor. Alltså du kan inte tjäna pengar på att säga till folk att vet du vad, om du äter den här kosten och lever den här livsstilen så kommer du vara frisk hela livet. Vad ger det för pengar? Ger ju inte pengar till någon. Nej. Nej, så exakt. Så det är därför det är bättre att sälja då injektioner i falskt hopp om immunitet och allt möjligt annat och kemiska mediciner. Och så att, men du, nu har vi ju fått en liten sån här grundkurs i vad Theorin-teorin är. Och vi har ju redan bestämt att vi ska göra en fördjupning i det här om ett tag. Och så kan vi bjuda in lite fler människor som är intresserade av det här som vi är intresserade av. Så jag tänker att vi stannar här och så ger vi dem en liten aptitretare bara på att hur bra det kan bli framöver. Ja, precis. Och jag vill bara understryka en poäng också. Att jag påstår inte att jag är den som har alla svaren heller. Det är väldigt mycket jag fortfarande inte förstår. Så att, jag skulle uppmuntra alla människor där ute som är kritiska över vad jag säger är att undersök detta ämne själv och kom till dina egna svar. Utan ta inte mina ord för någonting. Och jag kan säga det att den här John Blade hittar jag på Cui Bono, en intervju. Och det är nog den enda 2 timmars intervju som jag har lyssnat på fler än 2 gånger. För att jag tycker det här är mycket intressant och jag tycker att alla som är intresserade av det här
lyssna på John Blades intervju på Cui Bono. Och jag kommer lägga den länkad i kommentarerna här så att alla kan gå in och lyssna på den hur många gånger de vill. Och så som sagt, så att vi kommer göra en djupdykning i det här. För att det här måste vi ta tag i. Absolut. Jag håller med. Ja. Mm. Och då tackar vi för idag. Och så ser vi fram emot en fördjupning helt enkelt. Absolut. Tack så mycket. Tack, tack. Stanna kvar så avslutar.